Hejsan! Idag tänkte jag berätta om ett av alla de speciella föremål vi har på Medicinhistoriska museet. Det är en typ av doftkula som jag har framför mig här. Sådana här blev vanliga i Europa på 1200- och 1300-talet. Men vår kommer från 1500-talet och är tillverkad i Sverige. Den fyllde tre funktioner. Den kunde dels användas som ett smycke, men den avgav också väldoft. Och den skulle för det tredje skydda bäraren från sjukdom. Men ni kan ju tänka er om man fäster den här lilla öglan i en kedja och bär den kanske som ett hängsmycke runt halsen. Det är väldigt fin bladornamentik som är inristad i den. Nu är den ganska sliten så att det märks att den har använts väl. Men det är ett väldigt vackert föremål. Och om jag nu skruvar lite grann i den här öglan. Då kan jag öppna kulan. Vi ser att det faller ut 6 klyftor här. Och varje klyfta har ett litet skjutlock. Så det kan öppnas. Det skulle fyllas med väldoftande innehåll. 3 av dem har inskriptioner så det framgår vad det ska vara. Ni har rosmarin i den. Kanelbalsam i den. Och slagbalsam i den. Sen är det då 3 klyftor som inte har någon påskrift. Och det var förmodligen för att blandningen skulle ju anpassas efter individen som bar smycket. Man skulle ta hänsyn till vilket temperament personen hade, men även så kön, ålder och till och med årstid. För oss kan det ju förefalla egendomligt att man skulle skydda sig från sjukdom med hjälp av väldofter. Men det var ju tidigare en vanlig teori att sjukdom orsakas av skadliga ämnen i luften som förs runt av vindarna. Och då tänkte man sig att väldofter skulle kunna ta bort det här ur luften och man skulle kunna bevara hälsan. Det här föremålet kommer från sjuksköterskan Elisabeth Dillners historiska samling som vi har här på museet idag. Och är det några andra föremål ni skulle vilja höra någonting om så får ni väldigt gärna höra av er till museet. Det var allt för idag.